Hej, hej, välkomna till min första videoblogg. Jag har aldrig gjort det tidigare. Jag känner att jag vill prova på, se om det är någonting för mig. Man kanske vänjer sig. Dessutom så jag kan ingenting om videoredigering, men tänker att det kan vara kul att lära sig. Åtminstone via mobilen. Jag vet egentligen inte riktigt vad jag ska säga. Det här är inte planerat överhuvudtaget. En vacker dag kanske man faktiskt till och med kan prata utan att låta tillgjord eller något. Men den dagen är nog inte idag. Hur som helst så då kör vi!